Programmet från Hammarö-loppet presenteras i samarbete med Svensk Fastighetsförmedling, Cramps Away, Salming, Actic, Team Sportia och Maxi ICA Stormarknad. Hammarö-loppet, hur känns det nu? Kul! Kul! Hur långt är det? Långt! Har ni tränat någonting eller? Nej! Vi har tränat lite grann. På kacken! Du verkar laddad. Är du laddad? Det är vad jag ska säga. Ska det bli kul då? Ja. Det känns bra fast jag är lite nervös. Jag med. Har ni tränat hårt för det här eller? Ja, vi har tränat nästan varje dag. Ja. Har vi. Hur tror ni det går då? Det går väl ganska bra. Ja. Det går väl ganska bra. Det går bra. Brukar ni vara med och tävla i springtävlingar eller? Det var första gången. Ja, det är min första gång med. Ja, det är spännande då. Ja. Ja, det ska bli spännande. Men du vann ju. Ja, det var för att jag hade tränat väldigt mycket innan. Och jag tog ut mig väldigt mycket i början och ja. Hur kändes det? Var du ledde du hela vägen eller? Ja, det gjorde jag typ. I början så var jag typ där i mitten. Sen så tog jag en efter en. Ska du vara med nästa år också? Kanske om jag inte är upptagen med någon sak. We'll be right back.
Hur känns det nu? Ja, jag vet inte. Sådär faktiskt. Ja, det får jag säga. Sådär. Ja, lite nervös kanske. Det är första gången jag ställer upp ett lopp överhuvudtaget. Så. Va? Wow. Jag har aldrig varit med. Nej. Ja, premiärnerver då? Premiärnerver. Vi får se hur det går. Men hur har du laddat då? Ja, jag har inte hunnit ladda så mycket. Jag kommer direkt från jobbet. Så det är väl den laddningen man har haft idag. För det, har du tränat mycket eller? Nej, inte löpning. Det har varit tungt faktiskt. Men jag tränar lite annat, men det kommer väl inte att märkas tror jag idag. Hur ser det ut? Det regnet hänger i luften. Ja, det ska spöregna om en halvtimme. Ja, perfekt. Fin luft. Ja, jag ska börja tagga upp mig lite. Du har inte tränat någonting? Om jag har tränat något? Ja. Inte specifikt för det här, men... Nej. Men du är bra tränad ändå. Ja, det är, jag klarar mig runt, det gör jag. Vad tror du om vädret då? Hoppas att det är uppehåll. Ifrån mycket regn i alla fall, lite klarar vi av. Har du varit med i Hammarloppet tidigare? Nej, första gången faktiskt. Hur känns det nu inför starten här? Nej, det känns bra, tycker jag. Har du laddat och tränat ordentligt eller? Ja, tycker jag. Hur har du varit med tidigare? Nej, aldrig. Hur känns det då, premiär? Nej, men det känns bra tycker jag. Det känns gött att röra på sig lite. Hur är det att springa så här i skogen på asfalt och så? Nej, men det är rätt skönt och går lite fortare. Det är inte en massa backar och det känns bra. Vad är målsättningen då? 45 minuter på milen. Ja, det känns pirrigt. Alltid lite pirrigt så här innan ett lopp. Det kvittar vad det är för lopp så är det lite så känslan. Är det den långa eller korta? Jag kör en korta för jag har ett lopp imorgon också. Så jag tänkte jag kör en liten uppvärmning idag. Jaha, så är det en liten träning då? Ja, alltså, man tänker att man ska ta det lugnt men sen växer hornen och så bara... Vad är målsättningen då? Mer än, har du någon tid du ska försöka bräcka? Alltså jag har aldrig sprungit 5 kilometer på tid så. Ett springa lopp. Så det, jag tänkte, ja, egentligen borde jag ta det lugnt men ja, det vore kul att ha en tid på 5 kilometer så man kan försöka klå en annan gång. Eller nästa år. Det är klart man vill hit nästa år. We'll be right back.
bra. Ja, jag kom i mål. Blev det någon bra tid? 37.05 kanske någonstans där. Mm, på min klocka i alla fall. Det är väl hyfsat. Kände mig lite stel i benen på andra varvet. Men så här på en fredagskväll så är det helt okej. Okay. Har du varit med tidigare? Nej, det har jag faktiskt inte. Nu tänkte jag att det var dags. Jag bor ju här på ön så att, det är ju hemmaplan, verkligen. Vad tyckte du om det då? Det var ett roligt lopp. Det är kul att springa asfaltslopp och på hemmaplan. Nu var den inte jättefläck tyckte jag. Det var någon liten motluta här och var och lite motvind i hamnen. Men det var kul. Man fick jobba lite på det. Vad tyckte du om vädret då? Nej, men det är ganska bra löpväder. Förutom att det blåser en del så var det rätt så skönt. Ja, men det gick ja, som väntat i alla fall, så det var skönt. Hur kändes det ute på banan? Det var det regnigt och blåsigt? Nej, men det var optimala löpförhållanden. Tråkigt för åskådare och funktionärer kanske, men för oss löpare var det riktigt, riktigt bra. Är det första gången ni hamnar i loppet? Ja, men det är det. Så det får se om det blir en tradition eller blir. Men det var jättetrevligt lopp, så hoppas springa nästa år också. Men det är normalt, vad springer du normalt? Det är ultralöpning jag satsar på då, så det är ju ja, uppemot 100 km 6 timmar som jag springer, som jag vill bli riktigt bra på då, men det blir nog millopp också per år, absolut. Du är med lite utav de här loppen, stadsloppet och... Jo, men just på, jag är från Karlstad då, så när det är i närområdet så är det svårt att låta bli då, så det är ju riktigt bra träning att springa de här loppen också, och kul och framförallt. Så vi får se dig nästa år också alltså? Jag hoppas det. Hur känns det nu efter målgång? Ja, det är tungt. Det är jobbigt. Du såg lite plågad ut längs vägen. Ja, det var tufft där andra rundan där. Det var kämpigt. Var det motvind eller? Nej, det var nog mest att man hade gått ut för hårt tror jag. Men hur känns det nu då? Det är skönt nu eller? Ja, nu är det gött. Ska du ställa upp nästa år också? Ja, absolut. Det tror jag. Det var kul. Ja, det var riktigt roligt var det. Jo, det känns bra. Lite ont i låret, men annars är det okej. Hur var banan då? Ja, den var bra. Jag är inte van att springa på asfalt, men det var helt okej. Första gången på Hammarloppet? Ja, det är det faktiskt. Det var kul. Och vädret då? Det var inget som påverkade dig? Nej, jag tycker det är bra när det regnar lite så det var perfekt. Gärna lite mer regn, det var bra. Ska du ställa upp nästa år också? Ja, men det tror jag nog. Det var roligt, så det blir nog fler gånger. Och hur gick premiären då? Ja, det är ganska bra måste jag säga. Jag kom väl i mål på 26 någonstans i alla fall, så det får man vara nöjd med. Hur kändes det med väder och vind där ute? Ja, det var helt okej. Det var riktigt kul faktiskt. Kanske ställer upp nästa år igen. Vi får se. Och målsättningen är uppnådd eller? Ja, det tycker jag. Absolut. Jag är nöjd. Och det gick bra även fast du bara tränade på jobbet lite förut? Ja, det har gått bra. Jag sprang lite mer i år också. Det är bra. Absolut. Hur känns det nu efter målgång? Jättebra. Väldigt, väldigt, väldigt glad. Och man är inte riktigt... det är svårt att ta in. Jag trodde inte att det skulle bli en pallplats. Bara det är lite häftigt. Ja, det hade du inte som målsättning. Nej. Nej. Nej, men det är jättekul. Det är, ja, jag har väl sprungit i sådär 2,5 år och börjat sprungit lite mer och... lite lopp så nu, och så har det lossnat här nu tycker jag den sista. Är det första gången på Hammarloppet? Nej, andra gången. Vad tycker du om det då? Jättekul. En bra bana så, lite blandat med kuperat och lite flackare partier och lite utfärd. Skönt löpväder också, eller blåste det för mycket? Nej, jag var lite rädd för det först. Blåsigt och kallt och så där, men det var perfekt. We'll be right back.
Programmet från Hammaröloppet presenteras i samarbete med Svensk Fastighetsförmedling, Cramps Away, Salming, Actic, Team Sportia och Maxi ICA Stormarknad.